make me sway like a lazy ocean hugs the shore. Hur är läget? Du är lite halt. Jo, det är lugnt. Själv? Jag tror du kommer klara det. Mitt namn är Gonzalo Flores. Jag är 26 år gammal och kommer från Norrköping. Jag är jättesmörig av mig. Jättesmörig. Other dancers may be on the floor. Om man ska vara smörig, då är det själva leendet. Man måste spänd i blicken och bara försöka så här. Låta så här. Och kanske ha lite öppen skjorta, typ Latin lover. Det är typ jag. Vet du vad pappa ska göra idag? Ja. Vad ska han göra då? Tror du han ska bada? Nej, han ska inte bada. Han ska sjunga, eller hur? Jag är en väldigt familjekär kille. Älskar mina två barn. Hon är min prinsessa. En guldbiljett skulle betyda väldigt mycket för hela min familj. Hej! Hey. Hey. Oj! Oh my God. Oj då! Det där var inte så roligt. Du haltar, varför det? Vad har hänt? Jag försökte vara Zlatan, men jag glömde bort att det finns bara en kung och en legend. Har du med en egen... Är det där snuttekudden då, eller? Jag fick den precis som min son, faktiskt. Oh, nej, gud vad så sa han liksom, lycka till. Det där är min nalle. Men du måste ju kunna sjunga också, Gonzalo. Ja, precis. Gonza, vad kommer du dra då? Jag känner själv att Drowning med Backstreet Boys. Mm. Jag tycker du ska ta det. Då tar du det som du känner på dig. Kanske inte ska stå så. Don't pretend you're sorry. I know you're not. You know you got the power to make me weak inside. 'Cause even forever don't seem like long enough. And every time I breathe, I take you in. And my heart beats again. And baby, I can't help it. You keep me drowning in your love. Det är som att bada i sockervadd med dig. Alltså. Du har något romantiskt över det. Det man dock skulle se dig explodera lite mer. För nu är du väldigt safe. Men du ser både skitbra ut. Du har djur i handen. Jag tror att Idol behöver en riktig latino lover. Latino eller ej, så behöver de dig. Oh, vilken slogan. Oh ah, men gud. Ah, men jag skäms, jag skäms. Mm. Ja. Men du hörde ju ett ja för mig. Ja. Och för mig blir det ett ja. Det är ju superskärmigt. Ja. Jag tänkte vi kanske slänger in den här. Gå fram till pappa. Alltså Sosa, vad heter du? Leandro. Leandro. Vilket fint namn du har. Hej Leandro. Vad snäll du som har gett pappa den lilla dinosaurien. Sen han skulle bli rädd om någon följde med honom. Ja, snäll. Vad fin du. Vi ses i slutaudition. Tack för idag och tack för honom. Som tur är så gillar juryn fler musikstilar än smörsång.